Välkommen hit. Vi är som tidigare sagt The Arekusandaa Project, bandet med det svåra namnet. I know. Vi hade tänkt köra igång alldeles strax. Ja, nu. Första låten är då Deconstruction. Poppigare skulle jag säga. Så det är bara att
hänga på, för jag kan inte stå still, så jag hoppas ni inte heller kan stå still. Så jag presenterar jag presenterar för er Children of the Universe. Arekusandaa! Och på sång... Sasa! Och vi ska då fortsätta med en låt som heter Transformation. Burn you from inside and out.
Det här är den sista stunden och jag hoppas att ni, precis som vi, kommer njuta av vår sista låt för ikväll. Så låt oss höra Scream! We'll be right back.
för oss som vi aldrig kommer glömma. Så tack så mycket för ikväll. Och tack också till vår underbara crewmember Olivia som står här framme som hjälper oss med i princip allting. Tack Olivia.